Jag ljuger så bra. Ja, det var ju den jag sjöng i karaokin. Och sen sjöng jag väl Lisa Ekdahls. Jag vill bara sitta här med benen i kors. Och varför vill jag det? Det är inte svårt att se. För att du sitter bredvid förstås. Och till slut avslutade jag med We are the world. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. Yeah, we are the world. Och alltså, de här pensionärerna som fanns där, alltså den energin de gav mig, den känslan jag fick när jag stod där och sjöng och jag fick höra hur duktig jag var. Jag sjöng inte ens texten rent. Jag brydde mig inte så mycket om text om jag ska vara ärlig. Utan jag brydde mig väldigt mycket om känslan, hur det känns att vara en sån som bara entertainment. Och det lyckades jag. Det var kul faktiskt. De var väldigt, väldigt nöjda och tyckte att det var jättehäftigt att jag hade så mycket känsla i i det jag gjorde liksom. Ja, nej, nu har jag dansat en massa. Och det var jättekul det också såklart. Så vi hörs. Tvåa i danstävlingen! Ja, det var roligt. Tony Irving och Cecilia Erling som körde sån här rolig, häftig danstävling. Det var många par som var där. Så tvåa var inte fy skam. Sen att jag inte dricker rödvin, det är en helt annan sak. Nu har jag dansat, jag har sjungit karaoke, jag har haft en underbar kryssning faktiskt. Per Håkans har spelat och Chiquita har spelat. Och dansat har jag gjort och fört har jag gjort. För Tanja, min vän, var här. Det var många härliga människor. Och en annan tjej som jätterar kom och bjöd upp mig också för hon såg att jag förde. Så att, ja, det har varit kanon. Min vän Thomas har jag dansat mycket med. Ja, jag har haft en trevlig Viking Line-kryssning. Så nu säger Dans-Carro godnatt och sov gott. Ja, då sitter jag på båten Viking Line nu och ska äta god mat. Och det finns faktiskt lite vegetariskt. Kåldolmer bland annat med lite blandat svamp och sånt. Och det här var också någon slags svamp med någonting i. Ja, jättespännande. Så jag prövar mig fram helt enkelt. Så just nu så ska jag äta lite lunch. Så ska vi se om vi kan filma lite dans så småningom också. Nu är jag svettig när jag har dansat. Ja. Och jag lägger ut det här. Ja. Och jag är så trött och jätteglad för det har varit jättekul. Och här ser ni vattnet. En svettig danskarro. Men lycklig. Ja, det är så härligt.